valde ni hockey som sport? Det är liksom en sport som alltid är kul, man kan alltid säga och lira på och köra hårt, fysiskt. Ja, fysiskt och ja, lagspelet är bara alltid hela tiden. Vad är det bästa med hockey? Det är det fysiska spelet. Liksom. När man får tacklas, närkamper och så. Ja. Vad ser ni mest fram emot den här veckan? Mest fram emot matcherna skulle jag säga. Matcherna? Mot ledarna. Disco kväll. Ja, disco på matcherna.